Ja, det kändes som det var på tiden att vi skaffade en lite större grill till båten. Den lilla fjuttgrillen vi har, den kan vi ju inte leva med. Eller vad är det egentligen som händer? Jo, men jag är i land och grillar. Och det danskarna har fattat, och även nu i Tyskland, det är att istället för att folk ska hålla på med sina fjuttgrillar och kol och sånt skit, så tillhandahåller man gasolgrillar i jättemånga hamnar jag har varit i. Så att nu är jag i land och grillar. Det är ju fantastiskt. Då slipper jag disken efteråt. Hallå Carina. Hej! Ja, det tror jag att det är klart. Ja, alldeles klar, herr kommissar. Som vi säger här i Tyskland. Det är jättefint. Dags för middag. Så ännu en kulinarisk upplevelse med min kära fru. Du är bäst på att fixa. Gott. Härligt. Med kokade grönsaker i ugn. Det paprika, morötter, vitlök och lök, rödlök och kål. Det låter bra, men du har inte slösat på gas, va? Nej, det har jag nog inte gjort. Ingen gas idag. Du nämnde ugn. Ja, det har varit ugn. Ja, det blev tufft. Ja. Och så nudlar och så kyckling. Och vi tar det. Grillat. Vi tar Som det. du har grillat. Ja. Marsholm. Precis öster om Kappeln. Blåsigt. Det är 13 meter per sekund i byarna. Och det var därför vi gick hit igår. Och vi ligger kvar idag. Och i vanlig ordning finns det en tvättmaskin. Då tvättar vi. Så det mesta av tvätten är väl avklarat nu. Den här vinden tar ju aldrig slut. 15-16 i byarna här. I Marsholm. Så båten lutar. Vi har vinden rakt till sidan. Det ligger bra, så det är ingen fara så sett. Det kom ju igår. Lugn tilläggning. Idag hade det varit värre att komma in här i sidvind, kan jag säga. Så vi hoppas det ger sig till imorgon. Då vi hoppas gå vidare in till Kappeln. Vi kommer till Olpenitz, strax söder om Kappeln, där vi låg i natt. Det är en gammal militärhamn så vitt jag har förstått, som de har byggt om här under de senaste 20 åren. Så här finns nybyggda sommarbostäder och fin strand och så. Så det var en lugn och behaglig tilläggning, breda platser. Och hur kommer vi land här, Carina? Det här, ska vi dra in båten eller vad gör vi? Du, vi ska ta ner badplattformen här. Så kommer vi närmare. Det blir jättebra. Har du sett? Ja, förutom badplattform så kan vi Perfekt. använda den som går i land-plattform. Väldigt behändigt. Och så, om det är gungigt i hamnen, vilket vi inte räknar med att det blir här, så kan man ju dra upp den där luckan när vi går härifrån. Vi har en fjärrkontroll till den också som vi har installerat. Det blir kanonbra det här. Ja, det blir jättebra. Ja. Kort resa idag. Ja. 1,5 timme kanske. Ja. Ja. Då så. Ja, då är vi redo. Ja, nu har vi en bra plan, Carina, va? Yep. Om man köper en glass här utanför så kostar en fjuttglass 3,50 styck. Men vi köper en sån här megaglass för 1,99. Finns bara ett problem med den. Det är att du kommer äta en fjärdedel och sen äter jag till det är tomt. Ja, så får det bli idag. Det är en sån. Yeah.
Alltså den är inte stenhård. Det är glassfest här ombord. Ja. Inte är så lyxigt. Jag har varit i frysfacket några timmar, det är kanon. Ja. Och nu har väl du tagit vad du ska, typ en fjärdedel, en femtedel. Det innebär att resten är mitt, va? Precis. Nej då. Och frysfacket håller inte så länge. Nej, så det måste ätas upp idag. Ja, glass i solnedgången. Fantastiskt. Det är fantastiskt. Valnötsglass. Ja. Den var lite speciell. Kein Trinkwasser, det vill säga ej dricksvatten, står det här på bryggan på slangen. Jag får väl erkänna att man blir faktiskt lite glad då, för att vi har ju en plan B, det vill säga vår watermaker, där vi kan tillverka vårt eget vatten. Nu har vi ju vatten ombord så vi klarar oss mer än en vecka, även om vi använder mycket, men det är ändå en skön känsla att veta att vi är självförsörjande, både när det gäller ström och vatten. Okej. Nu startar jag motorn. Okej. Ja, då är vi fria. Så då. Finns alltid någonting att fira, va? Idag firar vi vår dag. Vad är det för dag vi firar då? Ja, bröllopsdag. Som är 33 år idag. Och det gör vi i Labö. Ja. Vi vet ju aldrig var vi hamnar när det är bröllopsdag. Det är ju lite spännande. Ja. Men i år är det Labö. Härligt. Innan vi går in i Kielkanalen. Ja, det satsar vi på. Skål då! Skål, min älskling. Skål min älskling. Nu kör vi. Ja, det gör vi. Och för första gången på den här resan så slapp Carina göra middag. Och jag slapp disken. X43 Extreme från Stockholm som vi haft lite kontakt med anländer. Och naturligtvis så bjuder vi på en tilläggare i vår sittbrunn.
Ja, då ligger vi och väntar på att få komma in i slussen här i Holtenau. Vi ser vid Kiel. Det verkar som vi får slussa med ett blivande vindkraftverk. Och nu får åka med dem. Det finns 2 andra handelsfartyg där borta också. Så får vi se när vi kommer in. Vi håller koll på propellerströmmarna från båtarna här så det inte blir som förra gången vi gick in. Just det. Fick vi en propellerstråle i sidan. Att vi flög omkring här inne. Jag ser inget vatten från honom faktiskt där borta. Nej, det är inte jag heller. Och vi ser. Det blir bra. Kan du gasa på lite? Jag gör det. Det är många bakom som trycker på så att du gasar på. Mm. Det är ganska många båtar ändå som ska in. Ja, visst är det. Det är möjligt att vi får någon utanpå. Fast kanske slussen är ganska lång. Ja, men lägger de sig? Ja, alltså lägger de sig där de är nu så kör vi förbi. Men det kommer allt lite propellervatten från han till vänster här du. Ja, det ser jag nu. Ja, det är inte mycket men det går rakt bak i alla fall. Ja, jag gasar på. Det verkar som de kör ända fram. Det såg precis ut som de skulle lägga till. Ja, nu kan jag gå upp i alla fall. Ja. Och nu när det går av så tar det väldigt, väldigt lugnt så att du inte halkar. Och det är ingen stress för att jag har bogpropeller och vinden är rakt framifrån så att det är lugnt. Så att du Men vad sätter vi fast oss i då? Du tar spring. Ja, det är ringar där ser jag nu. Ta springarna, sätt en spring där bara. Och lägg fast. Vänta du där, Carina. Ja då. Mm. Och på Öland eller? Ja. Snyggt. Ja, det blir bra där. Så kan jag komma fram och ta emot den. Snyggt, jag har förberett allt här. Ja. Så drar du den framåt där. Ja, då är vi inne i slussen. Lagt till på de här väldigt låga bryggorna kan man säga. De flyter ju med här så det är ju bra men de är väldigt låga. Det är svårt att få fändrarna att bära av där. Men det är lugnt väder idag så det tackar vi för. Förr i tiden fick man ta de här stegarna upp, klättra upp här och gå upp och betala där borta. Ja. Där borta. Och det var bara kontantbetalning och så var man tvungen att stressa dit upp och betala och sen snabbt ner igen. Men nu är det för båten att gå på de här stegarna så att det är skönt. Ja, vi har betalt på internetet. Internetet har kommit till Tyskland. Ja, härligt att vara inne. Nu är vi på gång. Ja, ligger vi i slussen. Lugnt och behagligt väder. Problemet är ju att det är inte mycket att lägga fändrar mot här. Men det går bra. Nästan som man skulle ta fram polertrasorna här och köra lite på skrovet under tiden. Nej, vi kanske koncentrerar oss på båtåkandet idag. Jag börjar med att släppa aktern här bak. Ja, du kan släppa i förren också. Det går bra. Ja. Du kan ta den i mitten också där. Ja. Har du fått loss den? Nej, inte riktigt än. Nu är jag på gång. Ja. Så, klar. Härligt.
omkring Killkanalen. Ny erfarenhet. Vi går ut från vår ankarplats. Vi har haft en natt. En liten insjö här. Trångt, men vi har inte varit så många båtar. Så går vi ut i kanalen. Ska vi fortsätta västerut. Och det ska bli skönt att köra själv så att man inte ligger i en rad med alla andra som har slussat samtidigt. Det är så stressigt att ha någon som nästan kör om och någon annan som ska det ena och det andra. Kan man titta på omgivningen istället. Ja, vi trodde vi var på väg ut. Men störst går först. Det här vi kommer ifrån. Så kommer det en rackare från andra hållet också. Så vi tar det lite lugnt. Vad fan står det? Måste de sätta apparaterna så högt upp? Alltså det är ju vansinnigt detta. Va? Är det apparaten det är fel på eller är det mig det är fel på? Va? Okej, boat name. Salax. Vad sa vi? C10 20. Va? C20. Där. 2, 0. Och C står det. Jaha, okej, det var fel. Nummer 20. Alltså detta med data, det är väldigt svårt. Rensspår är vi nu. Accept. Det blir bra. Accept. Det är jobbigt att stå på tårna nu du. Okej. Jag får komma tillbaka till dig. 48 euro. Men det är inklusive tvättkort och grejer. Ja. 25 var avgiften från 13 meters båt utan tillägg. Då kör vi här då. Här i akterstaget så har vi övervakningskameror. 2 stycken Arlo Ultra 2. En riktad snett framåt och en snett bakåt neråt. Så jag har skurit till den där syrafasta plåten och bockat den och satt ett fäste där uppe. Så då ser vi hela båten via internet då. Jag har även kameror nere i salongen. Och vi har kameror som vi kan sätta upp löst här i cockpit vid behov. Fungerar alldeles utmärkt. Men batterierna måste ju laddas någon gång. Och nu har de suttit där i 3 månader. Och den Actra är den som har triggat mest. Det vill säga indikerat att det har varit rörelse här. Man kan ju ställa in känsligheten och så, men vi har nog haft den lite väl känsligt. Men ändå så har det hållit i 3 månader, så det är vi väldigt nöjda med. Men det innebär att jag måste upp där och det får Carina fixa. Förr i tiden när vi inte hade elvindför, då var det alltid jag som vindförde upp Carina i masten. Nu kommer jag inte undan mastbesöken längre, för nu har vi ju elvindför då, så att nu är det hon som hissar upp mig. Dit upp är ju inte jättelångt, så att det går nog bra. Ja, ska du hissa upp mig i akterstaget då? När vi hissar upp någon i masten så brukar vi inte lita på de här järnkrokarna. Naturligtvis håller de så, men man vet aldrig. Man kanske kommer åt dem och råkar lösa ut dem. Så därför gör vi hålstekar. Och så kör vi med dubbla fall. Storfallet hissar de mig i Carina. Och sen så har vi Code Zero och Genarco-fallet som extra säkerhet. Så har vi 2 vindskär och 2 avlastare som håller mig. Jag har nämligen varit med om att vindskär, de här klackarna i vindskärna, om man bara en vind när man ska då hissa ner någon, eller hissa upp också för den delen om man inte avlastar på. Om de klackarna inte funkar, då spinner vindskärn baklänges. Och det kan hända. Och därför är det alltid bra att ha dubbel säkerhet. Det skadar inte. Ja, men då kör vi, Carina. Yep. Är elvindskärna igång? Vet jag inte än. Jag får kolla det. Hur går det, Jonas? Jodå, det går bra. Det är lika spännande att se om man får kontakt.
Ja. Kommer ambulansen här. Jag har sett vad som försiggår. Jag kanske vill hämta dig. Ja. Ja, kamerorna är fulladdade. Det lyser en blå lampa där uppe. Så att för att det ska bli rättvist så jag sätter upp dem. Då får du minsann ta ner dem så att det blir rättvist. Ja, men som tur var så är det ju så enkelt då med båtsaken. Titta här. Hoppas jag i alla fall. Ja, en i alla fall. Åh, Så, snyggt. ja. Det var väl en jämn arbetsfördelning. Ja, Perfekt. Superbra. snyggt. Jo, det är bra. Verkligen. Här är bilden från kameran förut. Och så här ser det ut akterut. Ja, den klassiska färjan över Kielkanalen. Strax väster om Rendsburg. Och så här ser kamerabilden ut förut. Ja. Här ser färja som hänger i vajrar, det är coolt. Det måste man filma när man går in. Ja, så ska det se ut. Riktiga båtar. Ja, det är mycket att titta på. Ja, det är häftigt. Vi är vid Brunnsbyttel, västra änden utav Kielkanalen. Fick bra hjälp att lägga till här. Det blåser från bryggan, men vi fick i land en spring utav folk som var i land, hjälpte oss. Alltid välkommet. Så här ligger vi jättebra. Hade väl hellre velat ligga på andra sidan faktiskt. Och anledningen är att vi ligger precis bredvid slussen där de stora fartygen kommer att gå hela natten. Så det kan bli lite livat här i natt. De öppnade slussporten här precis och ett fartyg gick ut. Här i Brunnsbyttel var jag senast för 9 år sedan. Då hämtade jag min sportbåt, kappseglingsbåt J88.se tillsammans med min seglarkompis Roger. Vi hämtade båten i Hamble i England och seglade till Göteborg. Det var en trevlig resa, många upplevelser och den resan och mycket annat skoj vi hade med J88.se, det finns på den hemsidan. Så välkommen att gå in och titta. Det var en trevlig segling med den båten, men numera åker vi ju i en lyxförpackning. Det är en annan typ av båtliv, men var saker sin tid och det är de här variationerna som ger den stora glädjen i det vi håller på med. Imorgon så ska det vara högvatten strax efter 7, så vi hade väl tänkt att slussa ut då så att vi får medström ut till Helgoland. Okej, då har showen börjat. Jag sa ju att det skulle bli livat. Jag ska väl lyssna på i natt. Hoppas de här stolparna håller när de kör snett här. Ja, det är helt sanslöst. Nej, det har du skurit där kring? Eller har plåster? Nej, det har jag inte, utan detta är för sjösjuka eller åksjuka. Ja, det är vanliga plåster. Ja, det är vanliga plåster, men det är såna här textilplåster och det är såna här som är långa. Så klipper man till. Jag hade en bit här så man klipper till och så sätter man den på naveln, och det kan jag visa för vi ska ha den idag. För vi ska ut på havet idag. Jag ska göra så här.
Så satte jag den på naveln. Och så satte jag fast den. Så. Ja, varför håller du på med detta? Det här måste ju bara hitta på. Nej, det har funkat för mig. Jättebra. Och jag mår inte illa. Det känns otroligt bra att ha den på naveln. Istället för att ta tabletter eller plåster bakom örat eller så. Så har jag denna. Och jag mår jättebra. Vad är det för problem med plåster bakom örat och tabletter och sånt då? Och man blir torr i munnen, konstig i ögonen. Ja, man blir jättekonstig. Men här funkar väldigt bra. Nu ska vi spännande att se. Nu har vi ska till Helgoland. Vi har Ska jag kört igenom berätta i eftermiddag hur det blev? Ja, just det. Det får vi göra. Men då får jag en fikakompis idag. Inte bara en zombie som sitter i ett hörn och tycker det är tradigt. Precis. Då blir det lite kaffe idag. Ja, annars brukar jag inte vilja ta det. Då får vi se om det funkar idag också. Ja. Om det är någon som vill testa detta så ska ni absolut göra det. Det var faktiskt väldigt, väldigt bra. Ja, man kan inte tro att det funkar, men det har funkat för dig. Ja, då fortsätter vi med mackorna. Japp. Tidig morgon i Brunnsbyttel. Ska strax gå här. Ska bara släppa den här lilla kompisen förbi först. Tundraland, Göteborg. Och jag jobbade till sjöss på 80-talet. Då jobbade jag på Wallenius-rederierna, gick till Japan och hämtade bilar i huvudsak till Europa. Jag var även på en båt som hette Tebeland, Broströmsrederiet på den tiden. Som sagt, jag jobbar i maskin. Jag fick ju se en del ändå. När jag ser de här båtarna så känns det i gamla maskinhjärtat. I mitt nästa liv så siktar jag nu på att bli sjökapten. Det skulle vara häftigt. Men nu får jag vara kapten på den här båten. Det är inte illa det. Då ska vi till Helgolandeplanen. Får vi se hur det går. Ska blåsa på en del. Vi var inte helt säkra på om vi skulle gå in i kanalen eller ej. Det var 2 holländare och väntade. Vi var på väg in, det var blinkande vitt, men vi blev ändå lite osäkra. Sen ropade de på oss på kanal 13 här och ropade på Xalax. Så därför är det jättebra att ha AES på båten. Den skickar ju ut en signal om fartygets namn och var man är. Så då visste de direkt att det var vi och jag kunde svara. Och så var vi välkomna in, sa de. Så lugnt och fint. 3 båtar här i Slussen. Bara vår granne sen i natt. Och en annan holländare som var där inne i Brunnsbyttel. Ja, det blir lite andra bullar nu när vi kommer ut på andra sidan. Ja. Tidvatten. Idag vi har plåster på. Plåster på. Just det, plåstret är monterat. Det blir bra. Vi ser om det funkar idag då. Mackorna är förberedda. Lite pirrigt är det. Ja, ska vi blåsa på en del. Ska det göra. Och så flyter det på bra. Ut i Helgoland. Anledningen att vi går ut nu på morgonen det är att det är högvatten här utanför. Det ser man här på den här kurvan. Och då när vi går ut så kommer vi få medström ut från Brunnsbyttel utåt. Det är viktigt. Det är en vattenskillnad här på 2,83 meter upp är det. Så att därför får vi planera vår segling efter tidvatten. Så det blir lite spännande. Redo? Yes! Har vi Nordsjön.
kikar du på? Ja, våra älskade sälar, de ligger där ute och vilar sig. Ja. Ja, för nu. Syns inte här på kameran, men där är de. Fått upp seglarna här på väg ut mot Cuxhaven. Det blåser en hel del och det ska blåsa ännu mer. Det är väl en spännande segling sen, men här är inte så mycket sjö än. Vi har medström. Och tagit 2 rev i storen. Vi har ju rullstor och det blir ju halvbra när man revar. Speciellt andra revet. Vi får väl se. Jag ska skjuta bocken lite där, men det ska ju falla av. Ja, nu är vi på gång. Vi gör en 10,5 knop över grund ungefär. Tack vare medströmmen. Ja, full fart fram. Jajamän, det går bra. Precis som vi klarade förleden ut. Ja, det är bra. Ja, då mojnar det ur. Dags att hissa hela storen då. Storskottet. Så, kan du köra Carina. Japp, kör igång. Ja. Så. Snyggt. Så tar vi hem igen då. Ja, tuggar oss framåt Helgoland. Strömmen är emot och vinden är emot. Och fram kommer vi. Börjar skymta ön. Det blåser väl en 10 meter ungefär. Vid vind. Så vi får göra något slag här borta antar jag. Man kan komma till Helgoland på olika sätt. Helikopter eller segling. Idag så hade det kanske varit för helikopter för det var faktiskt en tuff resa hit på slutet. Gropig sjö, motström, upp till 10 meter per sekund. Men det är så det är ibland. Så har vi kommit hit i alla fall. Hej hej! Ja, Carina hon kastar sig och gör mat. Idag nu ska det bli, äntligen ska det bli god middag. Efter många timmar utan mat. För jag mådde så illa. Ja, det var en tuff resa idag. Riktigt, riktigt tuff. Trots plåstret? Ja, trots plåstret. Men jag tror att jag hade mått ännu sämre om jag inte hade haft plåstret. Helt klart. Det är jag övertygad om. Att förr i tiden så tog du alla möjliga tabletter och sen satt du som en zombie. Idag så har du ändå gått och halva dagen gick ju bra, men sen blev det för tuff. Vad var det? Motvind och... Nej, fy. Motvind och motström och allting. Vi kommer ju aldrig fram liksom. Nej, fy. Nej. Ja, men det är skönt att du inte har tagit några sjösjuktabletter i alla fall. Nej, precis. Du klarade det ju. Ja, det gjorde jag. Ja, så och du kastade dig och god middag. Ja, nu blir det lite grönsaker med stekt ägg och lite fond och lite vitlök och lite gott. Det låter bra.